Fick med där. Vi tar det en gång till. En hungrig gädda passar på att hugga den fasthållna harren rakt i händerna. Såret tejpades och därefter släppte de inte fler harrar efter varandra på samma ställe. Jag tror du fan har betat och det är inte så bra. Jag har inte så att kanske där kan jag. Fick du med där?